till Dinkum, där vi ska visa våran Dinkum. Hej! Hej, jag ska steka lite kött. Vi ska ut och jaga järn idag. Jajamän! Med en sån här grej. Åh, där var det något. Ja. Det där. Precis här var det någonting. Åh, ja! Nice! En tunna! Fy fan vad bra! Och det demonstrerar ju precis vad vi kommer göra idag. Vi kommer samla in sånt här och sen kommer vi att gå till ett radiotorn och lägga in grejerna i den. Den var inte långt bort. Radiotornet? Nej, tunnan. Ja, bra. Vi pratar om samma saker där. Ja. Så vi ska gå och leta lite. Radiotorn vet vi ju inte riktigt vart det är, men det lär vi nog hitta, för de är ju rätt stora. Ja, vi kikar ju... Där hade du någonting, va? Jajamän! Vi kikar vid hamnen, får vi se. Ja, vad är det här? Är det åker? Samla allt, ta med allt faktiskt, släng inte ut någonting. Det ser ut som en robotgräsklippare. Jaså, ja. För vi vet inte vad vi ska lägga in där än, utan du bara... Ta allt med dig, tum inventoriet hemma och bara ta med allt som du hittar. Ska se vad fan det är för något. Jag fick däck! Ja, men det är bra. Det kan vi säkert Old bygga bilar weed av sen. Vad coolt. För jag har ju låst upp så man kan göra båtar, och nästa steg är ju så man kan göra bilar. Mm. Så däck antar att man använder det där sen när man craftar det. Ja. Fan, jag hittar inte ett skit här ute. Då är jag, kör jag ändå... Där! Oh. Du. Där tror jag hitta. Ja! Vad hittar jag här då? En tunna! Och den slår vi sönder! Ja, hittar du också tunna? Ja! Bra! Old gear och lite tin sheets och skit, ja. Bra! Vad fan hittar jag? Ear hat! Ah, det är hörlurar! Ohoho! Jag lyssnar på music här borta! Ja, ah, är det bra music eller? Ja, för fan. Det är Skrillex. Ja, det är bra music! Det är jättebra. Jag hörde att han hade släppt någon ny låt, så jag har inte hört den än. Men det går väl, jag kan tänka mig att det går typ så typ. Ja, någonting i den stilen. Ja. Och det är väldigt bra. Ja. Jag hittar mer däck. Ja, däck. Jag har fyra stycken nu. We need it. Ja, fyra är ju precis vad en bil har. Ja. Så det här är inte så jättesvårt att gå och leta efter det här. Det tar bara lite tid. Det var väldigt lätt faktiskt. Och det är lite spännande också, se vad man hittar. Och det här lär man ju tjäna bra pengar på. Om man ska ska ha pengar. Ja, men jag tror att man ska spara väldigt mycket av det. Ja, till tornen, ja. Ja. Eller kanske får betalt för att laga tornen. Det kanske bara finns ett torn också. Så när man har lagat det, då kanske man kan sälja resten. Det är, ja precis. Jag är rätt säker på att det finns fler. Ja, ja. Vad fan, jämte varandra. Ja. Vilka där egentligen? Vilken het cylinder. Ja, det är bra. Jag fick någon sån här, där, soil mover. Fick jag poäng för. Soil mover? Ja, I soiled myself. Okej. Där hittade en tunna, ja. Ja. Fan, nu ser du ut precis som dig själv på riktigt. Ja, så här ser jag ut. Ja. Spade och... Eller kör det. Fick jag ett wheel? Fast jag plockade inte upp det, va? Eller var det old gear? Jag tyckte det stod wheel. Måste du... För du har inte heller inventory, kanske? Nej. Nej, men då är det något annat. Det var också old wheel. Vad mycket det finns. Ja. Oh ja. Det var jättemycket här där vi var nu. Jag hade inte räknat med att det skulle vara så här vanligt. Det var inte så vanligt hemma. Men här, alltså det ligger ju överallt för fan här. Det kanske är i den här biomen man ska vara. Old wheel. Och så klickar jag på den och då får jag old wheel. Men den läggs inte i inventoriet. Heh. Men det då? Ja, du fick den i alla fall. Ja, för fan. Ja, det är ju samma hos dig. De ligger väl i något inventory någonstans. Jag har 6 stycken på mig. Old wheel. Ja. Men fan, vart läggs de hos mig då? Är jag blind? Där har jag ett old wheel. Mätar du? Ja. Hade jag inte grävt upp den tillräckligt innan kanske? Åh, en soptunna. Nämen. Ja, finns det i den då? Ja, det var den jag tyckte såg ut som en robotgräsklippare. Aha, ja, så man har olika preferenser såklart. Ja.
Vi skulle ju kunna gräva vid tornet också. Det skulle vi kunna göra. Ska vi springa och kolla om vi hittar ett torn? För vi har ju massor med grejer. Lätt att vi ska. Har vi ut... någon koll på... Ja, men, jo, men vänta nu. Var inte... typ längst upp där någonstans? Titta på kartan. Så jag satt ut en markör. Eller menar du tornet? Tornet, ja. Ah, jo, vi åkte ju norrut. Ja, då hittar vi torn. Ja, vi drar dit. Vi var långt ute på någon strand där och kollade runt och så hittade vi torn där. Stämmer bra det, soffan. Ja, minne vet du, det är ju lite min grej. Ja, i 2 sekunder. Ja, sen är det borta. Här kan vi ju parkoura över. Jäklar. Ja, det var ganska grunt där ändå. Ah, ja, fluga. Oh. Nej, det var geting. Ett bi. Jag tror man ska spara såna tills någon vill ha dig i ett uppdrag. Ja, precis. Det är nog lika bra istället för att sälja skiten. Ja, för man får nästan ingenting för det. Och när man väl behöver ett bi, då hittar man det inte. Nej. Det är sant. Det är väldigt sant. Jag tränger bin. Här har vi trevliga vänner. Här har vi ju jättemånga. Där är tornet. Bra, då drar vi. Fy fan vad många det var här. Jaha. Jag har båten med mig, men vi kan springa runt här. Jag tror fan det går fortare. Ja, annars måste jag öppna inventoriet och klicka och hålla på. Ja, usch, nej. Nej, fy fan. Vi kan gärna bara simma över här. Fan vad bra. Då ska man här var jäkligt bra. Då ska man ju klicka på panelen här. Vi får nog ordna upp lite mark här under, tror jag. Så. Kan man stå så, och så klickar man på den här. Och så place items. Den och den och den. Place. Bzzzt. Se ifall du har någonting som ska in där. Ja. Hot cylinder hade jag. Det är bara att trycka in allt, ser du. Så flickan. Bright, vad heter den? Bright wire. Jag har en, vi skulle ha 8. Jag har 3. Såg inte jag den? Den låg nu i hotbaren. Då syndes det inte jätteväl. Så. Nej, det var bara jag som var ouppmärksam. Där är vi på lilla ön i mitten. Där. Precis. Nu är det green board, bright wire och smooth slate kvar. Smooth slate har jag, så. Kolla lite här. Precis, det borde ju finnas asmycket här. Jag hittar en här. Old key. Aha! Old gear. Fan, jag vill ha en sån här på riktigt. Ja, det vore skitroligt. Hittar jag glasbulb, det skulle vi ha, tror jag. Nice. Jag för mig att ska man ha en sån här i Sverige så är det licens och grejer. Och sen får du typ inte behålla någonting av det du hittar. Då är det bättre att köra magnetfiske. Ja, faktiskt. Bara doppa ner i någon jävla å i någon stad. Ja, fy fan vad grejer. Ja. Man lär hitta. Om man gör det. Ja, men tänk typ i Stockholm eller något sånt där. Ja. Och kastar ner magneter, kommer vi aldrig få upp den igen. Det var någon som hittade en granat här i Svartån. Jaha. Men den var spännande. Ju... den fungerar ju inte, som tur var. Eller som synd var, menar jag. Ja, annars hade man ju kunnat använt den. Ja! Slängt in någonstans i någon brevlåda. Ja. Skulle jag hitta någon sån här coola grejer som bara, men det där måste du lämna in till Naturhistoriska museet. Det hade jag ju bara inte sagt någon och haft på en pedestal hemma. Ja. Bara så här, titta vad cool jag är som hittar det här. Och så får man berätta för barnbarnen, kan de ärva det här olagliga godset. Ja, precis. Här hittar farfar i Svartån en handgranat. Nej. Där. För jag tror jag hittar några grejer som ska in där faktiskt. Yes, jag hittar en tunna här, så får vi se vad det är den. Glassbulb. Det var ju wire, har du någon sån? Nej. Nej, jag tror inte heller har någon wire. Det är det som fattas mest, tror jag. Annars tror jag vi har allt. Ja, för det var ju fan 7 stycken kvar. Ja. Måste för du hade ingen som förut, va?
Jag lade i några stycken. Jag tror inte det var så många kvar. Jag hittar en nu. Ja, bra. Då kanske var en som fattades då. Kommer, gå tillbaka till jorden för att titta. Det var 8 totalt. Ja, men jag lade i ganska många. Jag tror det är... Jaha. Vi får se. Till nyckel. Till nyckel? Ja, till nyckel. Så. Oj, en tunna. Place items. Ja, precis. Det är 4 stycken wires kvar. Så det är fan... Den verkar jobbig att hitta. Ja, den var inte lika vanlig som resten av grejerna. Nej. Coolt att vi är ute på natten. Ja, det är skitfränt. Kan man lysa så här också? Det är bara en pannlampa som saknas. Om man slängde ut lampan, då löste den lite grann. Alltså, den funkade lite åtminstone. Ja, det var jättedåligt. Av allt jag hittade så var det bara bright wire som passade. Det var bara där vi har kvar nu, så 3 stycken tror jag ska vara kvar. 3 wires, ja. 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 Fan, ska vi ta en båt ut till grannön här, eller? Ja, kan vi. Rakt till höger så har vi ju bara sand där. Det ser ju trevligt ut att gå och leta på. Till höger, you say? Ja, on the little island. Ja, precis. Det var helt platt med bara sand. Ja, det är ju fan bra. Det känns metalldetektorvänligt. Vad lite durability den drar, by the way. Ja, den drar durability. Jag tänkte inte på det. Jättelite. Ja. Ska vi hugga sönder den här båten? Va? Redan ett fynd. Har du redan en wire? Fick inte wire. Nej. Men det var fynd. Ja, det är bra. 2 jämte varann. Där. Shiny disk. Det var ju massor här ju. Jajamän. Where are you? Där är du. Nej. Åh, en tunna. Jag är nyfiken på vad som händer när vi har lagat den. Ja, jag har ingen aning. Får vi mobil då? Är det en sån? En... Så jag kan kolla TikTok när jag steker fisk. Fan. Det vore ju riktigt awesome om man kunde kolla TikTok i spelet. Ja. Glassbulb. Ja, vill du också hörlurar? Jag har det. Jag hittar. Ja, så har du det? Ja, jag fick det precis nu. Så det är det enda klädesplagget jag har på mig egentligen. Det är ju bättre än inget. Ja, jag gillar. Jag gillar att höra. Har jag hörlurar, då hör man så jävla bra. Det är ju noise cancelling earbuds. Ah. Vad fan, här var ute i vattnet. Hot cylinder. Ja, jag hittade också en som var nära vattnet i alla fall. Det här var du och grävde. I vattnet här. Du har tagit hela strandkanten här, gissar jag på. Ja. Hoppar över här då. Åh, en bright wire, man tackar. Ja, mycket bra. Och det är spännande. Jag gillar att kolla på såna här videos när de letar efter grejer. Ja. Och hittar gamla mynt och skit. Oftast är det bara spikar och konservburkar och sånt där tråkigt. Men ibland så. Men ändå. But still. Mer hatt här. Gammal sandig hatt. Ja. Hur fan vad mat jag har gjort av mig. Ja, en tjötare kvar här. Ja, jag har 5. Jag är jättehungrig av allt grävande. Du kan få en tjöt av mig sen när det tryter. Ja. Det är allt huggande på tunnorna som gör det. Ja. Nej, men en bright wire, min son. Vad bra, jag hittar fan ingen sån. Det går förbi. En till tror jag. Går förbi emuerna här. Sover de? Ja. Kan du slå hjärt om när de sover? Ja, de vaknar väl, gissar jag på. Ja, det borde de nästan göra. Det ligger inga ägg där. Vad fan hittade jag här? Det här var någon stor... Det var något stort ägg eller någonting. Kan det vara en... Det ser ut som det grönt? Dinosaurieägg eller någonting. Är det grönt? Nej, det är gult. Jaha, kunde du plocka upp det? Ja, men jag kan liksom inte ha det i inventoriet, utan jag måste hålla i den. Ah. Det där tycker jag är spännande. Det var ganska spännande, ja. Nämen! En wire!
Jag hittar Bright Wire! Då är det klart, va? Kan du kolla om det är tre som fattas? Ja, det kan jag fixa. Och plupp, och så tittar vi där. Tre! Då springer jag bortåt då. Ja! Fan, wire is all I need! Wire. Där ser jag dig på kartan. Ja, full galopp här. Ut in the wide world. The world wide web. Nej, men det är ett skal. Snäckskal eller så är det ett dinosaurieägg. Jag vet inte. Ja, den här klumpen här. Ja, det var den jag hittade under marken. Jag vill ha med den hem. Undrar om det kan det vara guld? Jag vet inte. Jag sparar den hemma i alla fall. Jag kan lägga den bredvid binästet. Åh, nu händer något. What happens next? Stod det. What happens next? Ingenting. Nu kan jag inte klicka på den längre. Nej. What happens next? Det kanske kommer nästa dag då? Ja. Kan vi åka båt härifrån? Nej. Jo, vi det kan. Det går nog fortare att springa, tror jag. Ja, då gör vi det. Får jag ta med mig här. Uppa. Ja. Trycker in waypointen där. Så vi hittar hem. Du håller ju inte i den där. Den ligger bara på huvudet. Ja, jag balanserar den på gässan. Ja, armarna når inte. Här var jobbigt att gå. Ja, här vill man gärna hoppa upp. Tror jag. Kan vi lösa det? Haha! Du löste det! Jajamän! Vad vet du man gräver? Ja. Bra. Tar vi lite bananer för det är bra att ha. Det är bra energi här. Ja, jag har ju planterat banan hemma. Det är alltid bra med lite bananer. Här har vi varit förut, ser jag. Ja, jaha, vi har grävt där. Ja, här var vi. Vi tar sen. Jävla gobbel, hela jävla djungeln. Igen. Gud, vad sent här nu. Nio. Åh nej, vi har aldrig varit uppe så här sent förut. Nej, här är det helt nytt territorium. Klockan 9 på kvällen, vad ska vi göra? Vi är så jävla modiga. Ja, vi är supermodiga. 9 på natten. På natten, ja. Ja. Vad fint det lyser hemma när man är på väg hem. Ja, jag älskar det. Ja, så nice ju. Har kycklingen fått mat? Den matade jag innan vi gick, ja. Ja, då så. Men vi drar väl och lägger oss då. Jag lägger ägget där och så... Sleep until tomorrow morning. Åh gud, vad skönt. Ah, helt svettig. Vad rinner. Ja, rinner svett. Ja. Mycket uppgraderingar här. Level up. Jag undrar vad det är du har hittat. Jag vet inte fan. Jag tänker ifall den kläcks sen. Jag kanske ska lägga den här ute. Jag är nog rätt säker på att det är guld. Ska vi prova om man kan lägga den här? Nej. Man lägger den på elden då. Nej. Men då vi behöver den där andra. Ja, kanske. Andra ugnen. Vi ska gå och mata kylningen här bara. Kylningen. Då ska jag steka lite bananer till frulle här. Ja, gjort. Jävla gott till frukost. Ja, helvete vad gott med buffé. Ja. Ja, den har mat. Nice, den är inte hungrig. Jag ska klappa den. Ja, klappa den. Måste klappa kyckling. Så, jasmin heter den. Det kan man... Döpa om den. Nej, jag tror inte den hette så när den dök upp. Eller så missar du rutan bara. Nej då, för fan. Nej, det gjorde du inte dig. Nej. Oj, nu brinner det jättemycket. Någon som... Ja, det var jag. Någon som brann lite. Lite fult där. Lite lagom. Ja. Just det, vi kan plantera blåbärsträd. Kwandong. Ja, Kwandong, ja. Kwasong. Kwasong. Så jävla gott med lite Kwandong. Kwandong. Kan han öppna butiken? Jag har inventoriet fullt med skit. Ja, jag ska faktiskt placera ut lite så här, cockroach och sånt här som vi kan ge till gubbar sen. Och vi, ska vi har en spindel också vi kan sätta ut. En redback spider. Sätter det här på baksidan av huset. Så, och så tar vi en blue moon butterfly. Sen hade jag ett bi här också. Så, bihang. Titta vad fint. Ja, det här blir asbra. Hör du gubbe? Ja, nu är fan klockan 8. Nu får du springa in.
Ja, nu har vi inte tid att vänta på dig längre. Jag trycker in mig här mot väggen tills jag får gå in. Nu gnider dig mot fasaden. Ja, nu fick jag gå in! Eller, fan, nu. Han är inte här. Nej, men han kan skita på sig. Vad behöver vi här egentligen? Jag kan köpa. Behöver tömma inventoryt, det behöver jag göra. Wheelbarrow! 30 000. Är det, ja, det är ju frågan vad man har den till. Ja, vi vet inte. Men vi har pratat om att vi vill ha den. Ja. Men ska jag sälja alla mina så här glass bulbs och sånt skit nu kanske? Ja, jag tänkte sälja av alltihop här. Ja. Se vad man får, för det var inte så svårt att hitta det. Om du blir rich bitch, då ska jag fan också göra. Ska jag köpa en wheelbarrow? Jag blir rich bitch, blir jag. 97 och 6. 97 000? Japp. Satan! I gatan! Så att vi kan ju betala av byn nu. Jävlar vad bra, det gör vi! Vi tar hälften var då. 35 000 fick jag. Åh jävlar. Det var jättelite. Jag hade väldigt mycket saker. Ja, kan jag tänka mig då. Då ska vi se, då är det 73 000 som vi ska donera. Och vad blir hälften av det? Jo, men vi kan ta... Har det där? Jag kan betala... Inte kan, man kan välja. Ja, man skriver i. Vad är hälften av 73? 36 och en halv. Confirm. Så! Titta, och vad händer då sen? Då kan vi köpa en ny deed, vilket är till exempel vårt eget hus. Eller ifall det kommer någon ny boende. Det har ju kommit en ny snubbe här nu. Nej, rain! Vi kan börja odla majs! Sugar canes! Och green bean! Och vi kan köpa watering can och en hoe! Fy fan vad nice! Kan vi bara odla? Nej men titta vad fint! Ja, det gör vi! I nästa avsnitt såklart. Jajamän! Inte här, för nu är det slut för idag. Tack för idag. Ha det bra, vi ses imorgon. Hej då! Hej då!